Tor. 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 Göra. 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 B. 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 Kör. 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 Linjal. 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 Kust. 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 Farfar. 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 Sväng. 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 Brorsan. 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 Tallrik. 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 Tå. Tå. Göra. Göra. B. B. Kör. Kör. Linjal. Linjal. Kust. Kust. Farfar. Farfar. Sväng. Sväng. Brorsan. Brorsan. Tallrik. Tallrik. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Dörr. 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 Sax. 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 Vakt. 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 Vakt.
Trädgård. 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 Kall. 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 Enorm. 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 Dålig. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Djur. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Dörr. Dörr. Sax. Sax. Vakt. Vakt. Trädgård. Trädgård. Kall. Kall. Enorm. Enorm. Dålig. Dålig. Ha på sig. Ha på sig. Djur. Djur. Groda. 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 Lång. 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 På. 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 Rena. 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 Lärare. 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 Bakåt. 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 Ha. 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 Dal. Dal. Dal.
Dal. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Groda. Groda. Lång. Lång. På. På. Rena. Rena. Lärare. Lärare. Bakåt. Bakåt. Ha. Ha. Dal. Dal. Tvärs över. Tvärs över. Gifta sig. Gifta sig. Hitta. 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 Fjäril. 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 Både. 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 Skriva. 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 Fröken. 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 Fabrik. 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 Ge. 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 Bra. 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 Dö. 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 Måla. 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 Hitta. Hitta. Fjäril. Fjäril. Både. Både.
Skriva. Skriva. Fröken. Fröken. Fabrik. Fabrik. Ge. Ge. Bra. Bra. Dö. Dö. Måla. Måla. Bakom. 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 Besök. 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 Mage. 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 Långsam. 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 Betala. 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 Se. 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 Nötkött. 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 Frånvarande. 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 Smörgås. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Bakom. Bakom. Besök. Besök. Mage. Mage. Långsam. Långsam. Betala. Betala. Se. Se. Nötkött. Nötkött. Frånvarande. Frånvarande. Smörgås. Smörgås. Tycka om. Tycka om. Grå.
Gråa. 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 Par. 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 Spela. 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 Räkna. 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 Näsa. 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 Vild. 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 Växla. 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 Cykel. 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 Brandman. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Gråa. Gråa. Par. Par. Spela. Spela. Räkna. Räkna. Näsa. Näsa. Vild. Vild. Växla. Växla. Cykel. Cykel. Brandman. Brandman. Använda sig av. Använda sig av. Bära. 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 Golv. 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 Kniv. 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 Ung. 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 Ung.
Tillbaka. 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 Svår. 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 Skratt. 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 Ursäkt. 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 Mot. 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 Muskel. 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 Bära. Bära. Golv. Golv. Kniv. Kniv. Ung. Ung. Tillbaka. Tillbaka. Svår. Svår. Skratt. Skratt. Ursäkt. Ursäkt. Mot. Mot. Muskel. Muskel. Ön. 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 Tror. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Arg. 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 Mormor. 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 Flytta. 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 Bomba. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på.
Kolla på. Farbror. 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 Go. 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 Eon. Eon. Tror. Tror. Njut av. Njut av. Arg. Arg. Mormor. Mormor. Flytta. Flytta. Bomba. Bomba. Kolla på. Kolla på. Farbror. Farbror. Go. Go. Byxor. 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 Jobb. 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 Små. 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 Skal. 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 Arm. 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 Resa. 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 Mycket. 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 Sjuk. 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 Växa. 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 Galen. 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 Byxor. Byxor. Jobb. Jobb. Små. Små.
Skal. Skal. Arm. Arm. Resa. Resa. Mycket. Mycket. Sjuk. Sjuk. Växa. Växa. Galen. Galen. Rök. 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 Skjorta. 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 Skede. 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 Kort. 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 Snabb. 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 Väder. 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 Håll. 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 Beröm. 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 Dryck. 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 Rök. Rök. Skjorta. Skjorta. Skede. Skede. Kort. Kort. Snabb. Snabb. Väder. Väder. Håll. Håll. Beröm. Beröm. Kock. Kock. Dryck. Dryck. Simma.
Simma. Simma. Simma. Ensam. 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 Inbjudan. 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 Närvarande. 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 Hund. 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 Post. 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 Moster. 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 Hata. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Delfin. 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 Simma. Simma. Ensam. Ensam. Inbjudan. Inbjudan. Närvarande. Närvarande. Hund. Hund. Post. Post. Moster. Moster. Hata. Hata. Känna till. Känna till. Delfin. Delfin. Höger. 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 Get. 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 Tand. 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 Innan. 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 Innan.
Varm. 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 Fånga. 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 Kyckling. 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 Gul. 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 Kök. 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 Hjälp. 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 Höger. Höger. Get. Get. Tand. Tand. Innan. Innan. Varm. Varm. Fånga. Fånga. Kyckling. Kyckling. Gul. Gul. Kök. Kök. Hjälp. Hjälp. Studie. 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 Äta. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Köpa. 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 Hjälte. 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 Godis. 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 Bröst. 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 Brun. Brun. Brun.
Brun. Slips. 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 Tvätta. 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 Studie. Studie. Äta. Äta. Ha kvar. Ha kvar. Köpa. Köpa. Hjälte. Hjälte. Godis. Godis. Bröst. Bröst. Brun. Brun. Slips. Slips. Tvätta. Tvätta. Punkt. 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 Lejon. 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 Blåsigt. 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 Fläsk. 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 Våt. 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 Dyr. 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 Hoppas. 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 Sova. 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 Gaffel. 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 Mor. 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 Punkt. Punkt. Lejon. Lejon. Blåsigt. Blåsigt.
Fläsk. Fläsk. Våt. Våt. Dyr. Dyr. Hoppas. Hoppas. Sova. Sova. Gaffel. Gaffel. Mor. Mor. Prata. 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 Säga. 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 Studerande. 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 Hål. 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 Älskling. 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 Sälja. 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 Vatten. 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 Stol. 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 Hård. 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 Flyga. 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 Prata. Prata. Säga. Säga. Studerande. Studerande. Hål. Hål. Älskling. Älskling. Sälja. Sälja. Vatten. Vatten. Stol. Stol. Hård. Hård. Flyga. Flyga. Fot.
Fot. Fot. Fot. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Blå. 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 Kjol. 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 Så. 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 Elefant. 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 Av. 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 Sluta. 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 Vän. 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 Hoppa. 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 Fot. Fot. Koka upp. Koka upp. Blå. Blå. Kjol. Kjol. Så. Så. Elefant. Elefant. Av. Av. Sluta. Sluta. Vän. Vän. Hoppa. Hoppa. Vilja. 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 Kärlek. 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 Gris. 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 Kontrollera. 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 Kontrollera.
Leva. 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 Steka. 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 Bära. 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 Seger. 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 Ansikte. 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 Tala. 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 Vilja. Vilja. Kärlek. Kärlek. Gris. Gris. Kontrollera. Kontrollera. Leva. Leva. Steka. Steka. Bära. Bära. Seger. Seger. Ansikte. Ansikte. Tala. Tala. Gå. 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 Göra. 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 Jaga. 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 Drake. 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 Schema. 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 Äta. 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 Hacka. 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 Fotboll. Fotboll. Fotboll.
Fotboll. Mjölk. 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 Väska. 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 Gå. Gå. Göra. Göra. Jaga. Jaga. Drake. Drake. Schema. Schema. Äta. Äta. Hacka. Hacka. Fotboll. Fotboll. Mjölk. Mjölk. Väska. Väska. Gammal. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Häst. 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 Sylt. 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 Oroa. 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 Fattig. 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 Plocka. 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 Dun. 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 Klassrum. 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 Bro. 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 Gammal. Gammal. Stanna kvar. Stanna kvar. Häst. Häst.
Sylt. Sylt. Oroa. Oroa. Fattig. Fattig. Plocka. Plocka. Dun. Dun. Klassrum. Klassrum. Bro. Bro. Stövlar. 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 Examen. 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 Baseball. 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 Gym. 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 Police. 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 Färsk. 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 Räv. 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 Ner. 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 Potatis. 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 Sjuksköterska. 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 Stövlar. Stövlar. Examen. Examen. Baseball. Baseball. Gym. Gym. Polis. Polis. Färsk. Färsk. Räv. Räv. Ner. Ner. Potatis. Potatis. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Sjunga.
Sjunga. Sjunga. Sjunga. Äpple. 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 Levande. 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 Snabbt. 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 Klar. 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 Stark. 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 Gruta. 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 Middag. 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 Anlända. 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 Falla. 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 Sjunga. Sjunga. Äpple. Äpple. Levande. Levande. Snabbt. Snabbt. Klar. Klar. Stark. Stark. Gruta. Gruta. Middag. Middag. Anlända. Anlända. Falla. Falla. Hud. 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 Läkare. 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 Kropp. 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 Efter. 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 Efter.
Bild. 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 Frukost. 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 Förmögenhet. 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 Klocka. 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 Läsa. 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 Penna. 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 Hud. Hud. Läkare. Läkare. Kropp. Kropp. Efter. Efter. Bild. Bild. Frukost. Frukost. Förmögenhet. Förmögenhet. Klocka. Klocka. Läsa. Läsa. Penna. Penna. Volleyboll. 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 Sköldpadda. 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 Minne. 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 Nacke. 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 Gråta. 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 Nej. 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 Anka. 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 Dröm. Dröm. Dröm.
dröm hungrig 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 sur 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 volleyboll volleyboll sköldpadda sköldpadda minne minne nacke nacke gråta gråta nej nej anka anka dröm dröm hungrig hungrig sur sur ris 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 stolthet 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 steg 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 nu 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 tidigt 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 skrika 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 i i i i mänsklig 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 förstå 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 lätt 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 ris ris stolthet stolthet steg steg
nu nu tidigt tidigt skrika skrika i mänsklig mänsklig förstå förstå lätt lätt sätta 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 molning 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 barberar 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 bra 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 tillsammans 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 ut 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 ben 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 ton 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 öga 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 orm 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 sätta sätta molning molning barberar barberar bra bra tillsammans tillsammans ut ut ben ben ton ton öga öga orm orm smutsig
Smutsig. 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 Lim. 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 Lektion. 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 Komma. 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 Borsta. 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 Tacka. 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 Törstig. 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 Blod. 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 Sitta. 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 Hög. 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 Smutsig. Smutsig. Lim. Lim. Lektion. Lektion. Komma. Komma. Borsta. Borsta. Tacka. Tacka. Törstig. Törstig. Blod. Blod. Sitta. Sitta. Hög. Hög. Bröd. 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 Ora. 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 Glädje. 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 Botten. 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 Botten.
Billig. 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 Låna. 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 Söt. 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 Kanin. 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 Mun. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Bröd. Bröd. Öra. Öra. Glädje. Glädje. Botten. Botten. Billig. Billig. Låna. Låna. Söt. Söt. Kanin. Kanin. Mun. Mun. Ring upp. Ring upp. Blåsa. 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 Lila. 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 Samla. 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 Leende. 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 Runda. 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 Kläder. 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 Baka. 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 Blomma. Blomma. Blomma.
Blomma. Fråga. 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 Passera. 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 Blåsa. Blåsa. Lila. Lila. Samla. Samla. Leende. Leende. Runda. Runda. Kläder. Kläder. Baka. Baka. Blomma. Blomma. Fråga. Fråga. Passera. Passera. Ful. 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 Familj. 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 Stor. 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 Måltid. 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 Följ. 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 Fisk. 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 Armbåge. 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 Strumpor. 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 Fylla. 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 Ägg. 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 Ful. Ful. Familj. Familj. Stor. Stor.
Måltid. Måltid. Följ. Följ. Fisk. Fisk. Armbåge. Armbåge. Strumpor. Strumpor. Fylla. Fylla. Ägg. Ägg. Kvinna. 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 Chef. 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 Dotter. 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 Meddelande. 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 Skog. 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 Skicka. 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 Torr. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Rädsla. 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 Ljuv. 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 Kvinna. Kvinna. Chef. Chef. Dotter. Dotter. Meddelande. Meddelande. Skog. Skog. Skicka. Skicka. Torr. Torr. Ha sönder. Ha sönder. Rädsla. Rädsla. Ljuv. Ljuv. Lögn.
Lögn. Lögn. Lögn. Anteckningsbok. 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 Skära. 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 Mode. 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 Katt. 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 Björn. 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 Peppar. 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 Promenad. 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 Mygga. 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 Tandläkare. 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 Lögn. Lögn. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Skära. Skära. Mode. Mode. Katt. Katt. Björn. Björn. Peppar. Peppar. Promenad. Promenad. Mygga. Mygga. Tandläkare. Tandläkare. Tjock. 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 Myra. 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 Springa. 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 Mynt. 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 Mynt.
Suddgummi. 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 Hemlighet. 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 Ledsen. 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 Bok. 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 Träffa. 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 Grön. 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 Tjock. Tjock. Myra. Myra. Springa. Springa. Mynt. Mynt. Suddgummi. Suddgummi. Hemlighet. Hemlighet. Ledsen. Ledsen. Bok. Bok. Träffa. Träffa. Grön. Grön. Ringa. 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 Igen. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Svart. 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 Häftigt. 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 Resten. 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 Stå. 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 Dansa. Dansa. Dansa.
dansa, lyssna, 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 förlåt, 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 ringa, ringa, igen, igen, lära sig, lära sig, svart, svart, häftigt, häftigt, resten, resten, stå, stå, dansa, dansa, lyssna, lyssna, förlåt, förlåt, tryck, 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 dra, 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 lära, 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 vegetabiliska, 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 skrivbord, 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 döda, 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 behöver, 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 vänta, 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 hatt, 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 fängelse, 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 tryck, tryck, dra, dra, lära, lära,
Vegetabiliska. Vegetabiliska. Skrivbord. Skrivbord. Döda. Döda. Behöver. Behöver. Vänta. Vänta. Hatt. Hatt. Fängelse. Fängelse. Mus. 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 Axel. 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 Tumme. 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 Socker. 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 Knä. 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 Får. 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 Runt. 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 Svag. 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 Avsluta. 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 Färg. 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 Mus. Mus. Axel. Axel. Tumme. Tumme. Socker. Socker. Knä. Knä. Får. Får. Runt. Runt. Svag. Svag. Avsluta. Avsluta. Färg. Färg. Jacka.
Jacka. Jacka. Jacka. Tärningar. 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 Tå. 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 Läsa. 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 Rösta. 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 Kontanter. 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 Prova. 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 Mat. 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 Låg. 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 Vita. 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 Jacka. Jacka. Tärningar. Tärningar. Tå. Tå. Läsa. Läsa. Rösta. Rösta. Kontanter. Kontanter. Prova. Prova. Mat. Mat. Låg. Låg. Vita. Vita.